Nej, men god dag och välkommen till kursen CMS 201. Jag heter Christian och jag tänkte berätta lite grann om vad det är som kommer att hända i den här kursen. CMS 201, eller som vi populärt brukar även kalla den Content Management System, är den kursen som ni har framför er. Jag är Inga-Lena solo på den här kursen. Till min hjälp så har jag min gode vän och kollega Patrik Bernardsson. Så mig, Christian och Patrik är de två personerna som ni kommer att stöta på i den här kursen. Så vad är det då som kursen handlar om? Jo, syfte med kursen, och nu har jag saxat ifrån kursplanen. Syfte med kursen är att ni ska bli duktiga på att hantera WordPress. Det är det som kursen handlar om. Vad är då WordPress för någonting? Jo, WordPress är ett content management system. Ett system som vi kan på ett smidigt sätt placera ut information på en webbsida med. Så WordPress är det system som vi använder för att göra de här webbsidorna på ett smart och trevligt sätt. Och det är det som vi ska hålla på med i den här kursen. Innehållet i kursen, återigen saxat ifrån kursplanen, installera och konfigurera ett CMS. Hur de här CMS:erna är uppbyggda, hur de funkar bakom ytan så att säga. Vilken funktionalitet som vi kan få med ett sånt här CMS-system. Och hur vi kan göra för att hantera insticksmoduler till ett sånt här CMS-system. Det är det som kursen handlar om. Så hela kursen handlar om hur content management system funkar och då specifikt hur WordPress funkar. I dagsläget så är det extremt vanligt att man använder ett CMS-system för att skapa sig sin webbsida. Man har oftast inte som så att man kodar upp sidan med HTML och CSS och sådana saker, utan man använder i väldigt stor utsträckning just ett content management system för att hantera sin content. Och WordPress är den som är den största på marknaden, så är det det som vi ska använda oss av. Om vi kikar in i de modulerna som kursen består av, så består kursen av de här 9 modulerna som man ser bredvid mig här. Vi börjar med att titta på hur WordPress funkar på det stora hela. Sen i nummer 2 så kommer det en modul som handlar om hur funkar WordPress under ytan så att säga. Vi kommer att gå igenom olika funktioner som finns i WordPress och sådär för att kunna använda WordPress på ett så bra och så professionellt sätt som möjligt. Genom hela kursen, kan nämnas även nu, så lär man sig en hel del saker som man kanske inte behöver för inlämningsuppgifterna så att säga. Men vad det lider när man har kanske börjat jobba med WordPress, när du är professionell WordPress-utvecklare och kanske landar på en arbetsplats där ni använder WordPress för det dagliga livet så att säga, då är det extremt bra att veta om de här, ska vi kalla dem, genvägarna som man kan ta i WordPress för att komma fram till sitt mål. Nummer 3, skapa tema. Tema är det som gör att webbplatsen ser ut på ett visst sätt. Vi kommer att prata lite grann om det. Nummer 4, hur gör vi för att skapa plugins? Sedan, hur gör vi ett tema från grunden? Vad är det för komponenter som behövs för att skapa ett tema för att få en webbsida att se ut på något sätt? Det kommer vi gå igenom. Vi kommer därefter att prata lite grann om vad en så kallad WordPress multisite är för någon. Och sen så kommer det in på lite mer UX-bitar med hur vi skapar en upplevelse. Hur gör vi att besökaren hittar det besökaren vill ha på en sida? Hur får vi UX:en att bli på ett sånt sätt att webbsidan blir bra helt enkelt för besökaren? Sista modulen i kursen handlar om att skapa sajter med Elementor, och det är en modul som kommer att visa hur man gör för att med ett plugin som heter Elementor kunna skapa sig webbsidor som är mer eller mindre drag and drop komponent baserat. Vi har våran blanka sida och utifrån den här blanka sidan så använder vi ett plugin som heter Elementor för att kunna ge
drag and drop funktionalitet för att kunna dra in ett grid, för att kunna dra in en callout och dra in ett bildspel och så vidare. Sådana saker kommer vi att kika på i den sista modulen i kursen. Vad det gäller schema i den här kursen funkar det på kanske ett lite annorlunda sätt mot vad ni är vana vid. Det kommer att funka på det sättet att genom kursen så har vi ett schema, hör och häpna. Det här schemat ser det snarare som rekommenderade tidpunkter. Det funkar som så att första modulen i kursen består av några föreläsningar och avrundas med en inlämningsuppgift. När den här inlämningsuppgiften är godkänd kommer automatiskt nästa del av kursen att öppnas upp. Nästa del av kursen består i sin tur av lite föreläsningar och avslutas med en uppgift som ska göra. Man gör uppgiften, lämnar in den och när den uppgiften är godkänd, då öppnas sista delen i kursen. Så med det sagt så är det lite grann du som faktiskt håller i taktpinnen på den här kursen. Jag har lagt ett schema och de schemana är lite mer rekommenderade tider så att säga. Vi kommer att prata lite grann mer om det där. Men på det stora hela fall så är det du som läser kursen som håller i taktpinnen för den här kursen. Vi har ett slutdatum, kursen är trots allt bara si och så lång, så vi har ett slutdatum och då är allting färdigt. Sedan så, enda gången som vi har någon, vad ska man säga, tid att förhålla sig till är dessa kurshänge. Måndag, onsdag och fredagar mellan 9 och 10. För det mesta är det i alla fall måndag, onsdag, fredag. Sen kommer det en massa röda hemska dagar och sånt där i vägen som gör att vi inte kan alltid ha det på måndag, onsdag, fredag. Men som grund i alla fall så är det måndag, onsdag, fredag som vi har de här kurshängena. Då har vi ett Zoom-rum. Och det ni gör är att ni kommer in och hänger med mig och Patrik och resten av klassen som vill snacka av sig om ditt och datt och kanske lite webb också. Kom gärna in, visa upp vad du har, ställ lite frågor, bolla lite fram och tillbaka med klasskompisarna och så vidare och så vidare. Ett tillfälle att helt enkelt hänga med klassen. Sånt saknas i dessa tider, tycker jag. Så, kika upp på kurshängarna och så snackar vi om det som ni behöver lätta era hjärtan på, helt enkelt. Sådär. Vi har lite inlämningsuppgifter i den här kursen har att öppna som ska göras också. Tre stycken inlämningsuppgifter är det. Och därefter så har vi det stora arbetet i kursen. Installera WordPress, skapa en widget och skapa ett challtema är de här inlämningsuppgifterna som ni ska göra. Och sen så har vi ett projektarbete. Och till projektarbetet ska det en liten manual också. Tänkte vi kan väl prata lite mer om de här olika delarna som ska in. Första uppgiften, installera WordPress. Det här är en sån här liten enkel hålla i handen uppgift där du tar och helt enkelt utifrån den här första filmen som är om just hur man installerar WordPress. Installera WordPress på webbkursservern och hur man gör, allt sånt där förklaras naturligtvis i de föreläsningsfilmerna som hör till den här delen. Så att installera WordPress och sen ska du byta tema på den, skriva en post, en page, vad allt det här är för någonting. Det kommer förhoppningsvis att ge sig när du tittar på filmerna som liksom hör till den här modulen. I alla fall, det där var den första. Den andra uppgiften går ut på att göra en widget. Och en widget, det är någon, vad ska man säga, grafisk komponent. Någon grej som syns på sidan. Jag kan nog rekommendera att man gör en så kallad JSON-widget. Det är ett bra ställe att börja på. Det finns svårare saker man kan ge sig på. Men som grundstomme så gör gärna den här JSON-widgeten. Den är väldigt lätt att få ordning på och jag har mycket bra exempelkod och sådana saker. Så en JSON-widget kan vara en bra grej att börja med. Och varför inte sluta med också? JSON-widgetar är jätteroliga. En JSON-widget går ut på det sättet att man använder ett API-anrop för att gå till någon webbtjänst och be webbtjänsten om att hämta någonting.
I bilderna här till exempel så har jag gått och frågat Sveriges Radio, vad är det för musik som ni spelar just nu och vad är den förra låten som ni spelade? Jag har gått ut till ett annat API och frågat vad är det för väder här just nu? Det finns massa olika sådana här webbtjänster som erbjuder ett API. De kan man gärna använda sig av för att göra en sån här API-driven JSON-widget. Det var nummer två. Låt mig tänka, sen tar vi väl nummer tre. Nummer tre är att du ska göra ett så kallat child-tema. Om vi har ett tema så kan vi göra den modifieringen som vi vill av det här temat och kalla det för ett barntema eller ett child-tema. Det ni ska göra är ett child-tema som kommer att se ut ungefär på det sättet som ni ser i bilden här. Eller ja, inte ungefär. Det kommer att se ut precis så där. Det är inte vackert, men det är rätt. Så ska hela child-tema se ut. Efter de här grejerna så skulle vi ju ha även med ett projektarbete och en användarmanual. Projektarbetet, där gör ni lite vad ni vill. Ni gör en sajt för något. Kanske kan ni vilja ha, kanske har ni någon kompis som har något företag som ni vill göra sajten åt. Det kan man göra om man vill. Om man inte har någon kompis med ett företag som behöver en sajt så kan man göra en sajt lite vad man vill. Man kanske känner det att jag undrar verkligen hur en snickerifirmas webbsida skulle se ut. Så då kan man göra en sån sida. Så den här projektarbetet, den är lite, jag ska inte säga att den är ospesad, men den är väldigt fritt spesad. Om du har en idé på någonting du vill göra så kan du göra den helt enkelt. Så där, vi hoppar tillbaka till slidesen här. Kurslitteraturen i den här. Ja, det här är en nätkurs. Ni går normalt sett på campus, men den här gången så går ni på nätet. Den här kursen är en nätkurs. Den har alltid varit en nätkurs och det ska vi inte ändra på nu. I kursen så har vi ingen direkt kurslitteratur. Vi har en massa föreläsningsfilmer, vi har resurser på nätet och så vidare. Och det är det som helt enkelt utgör kurslitteraturen på det här. Om du fullständigt älskar att bläddra i böcker och känner att bästa motståndet för tummen är i en WordPress-bok, så har jag en här som jag tycker är bra, som jag kan rekommendera. Men själva litteraturen på kursen utgörs i den absolut största meningen av de föreläsningsmaterial som vi har spelat in åt eder. Möjligen är det så att någon är intresserad av att examineras. Ta lite vatten, ja. Där var det något som lossnade. Examination i kursen. Jo, för att bli godkänd på den här kursen så behöver du få åtminstone godkänt på de här tre inlämningsuppgifterna. Man kan inte få mer än godkänt på dessa. Man ska helt enkelt ha gjort dem. Och sedan så ska man då ha gjort projektarbetet och manualen till det här. Efter man har gjort projektet och manualen så vill vi att ni presenterar era sidor också. Så då kommer vi att samlas i ett Zoom-rum. Och så får ni 2 minuter. Dos minutos. Okej, jag kan inte spanska. Kanske det var. Ni får 2 minuter på er att visa upp er webbsida. Det är kort om tid. Så använd tiden väl. Välj ut vad du vill visa på sidan. Och du har 2 minuter på dig. Så det är snabbt och det är rappt. Och visa upp den sidan du har gjort. Det blir en kul grej. Då kan vi alla se vad ni har kreerat under tiden på den här kursen. Så, projektarbetet och manualen. Och kan vi bara nämna det om den här manualen. Ofta är det som så att man använder just WordPress för att bygga sidor åt folk som kanske normalt sett inte håller på med att göra webbsidor. Då är det väldigt praktiskt med den här manualen. Jag tänker mig manualen på det sättet att det är en pedagogiskt skriven papper som du får med när du köper din sajt. Låt oss säga att du jobbar på en webbyrå och du har ett företag, Nisses Trä till exempel. Och när Nisses Trä vill ha en sida så ska de få en sida, en WordPress-sajt.
Och för att veta hur man använder den här WordPress-sajten så får man även en manual på köpet. Det är den manualen som jag vill att ni skriver. En pedagogisk förklaring med mycket bilder och pilar och grejer som på ett tydligt sätt visar hur man gör en ny sida. Hur man byter telefonnummer eller adress. Hur, om vi har något kampanjerbjudande på altaner när det börjar bli varmt ute. Sådana där enkla vardagliga grejer. Grejer som den som har sajten kan fixa själv istället för att behöva höra av sig till webbyrån för att få det där fixat. Så den här manualen ska då vara en liten pedagogisk förklaring på hur man gör saker och ting på sajten. Betyget i kursen, precis som vi sa alldeles nyss, de tre inlärningsuppgifterna ska vara godkända. Projektarbetet och manualen ska vara godkänt. VG kan man få om man helt enkelt som vanligt påvisar en djupare kunskap inom ämnet. Jag nämnde lite grann om det här med kurshäng och länken till kurshänget har ni där. Jag kommer även att lägga den länken i Canvas så vi kan smidigt hitta den. Det finns två saker som är bra med kurshäng. Webbkamera. Använd den. Ni har garanterat en webbkamera i laptopen eller vad det nu är för någonting ni använder. Att kunna prata med folk och se folk är betydligt roligare. Tänk er själv, hur kul hade det varit om alla era klasskompisar, inklusive läraren, hade en brun papperspåse över huvudet när man gick in i en föreläsningssal. Stentråkigt. Okej. Rätt lustigt måste jag säga. Det har sett ganska lustigt ut, men det hade inte blivit så jättekul i längden. Så, använd gärna kameran när ni är inne. Det är alltid kul att se vem man pratar med. Och naturligtvis headset eller mic eller någonting sånt där så ni hör vad som sägs. Och jag tycker inte om tangentbord, så jag chattar inte med handledningar igenom. Så ni är förvarnade på detta. Kamera och en mic är bra grejer att ha när vi spenderar liv på distans. Sådär, tänkte bara ta och nämna lite övergripande över hur kursen ser ut. Vi börjar kursen vecka 13 och den håller på till och med vecka 17. Så när vecka 18 som står i bilden där nere inträffar, då är det någonting annat som ni har på tapeten. Ungefär så här är det listigt om ni lägger upp det hela. När kursen börjar, ägna ett par tre dagar åt att installera WordPress. WordPress har en så kallad famous 5-minute install, så man installerar WordPress tämligen fort. Om man dessutom vill veta vad man gör under tiden så kan det ju vara bra att ha lite mer kött på benen. Men ungefär då bör installation av WordPress vara inlämnad. Sen kommer en helg och efter helgen är färdig bör ungefär eran widget vara klar också. Strax efter det i slutet på vecka 15 bör ungefär child-temat vara färdigt. Och sedan så har ni hela vecka 15, vecka 16 och vecka 17 till att göra eran riktiga sajt. Den riktiga sajten som ska tillverkas i Elementor och att skriva manualen på ett så pedagogiskt och tydligt sätt att farmor skulle kunna administrera den här webbsidan. Det är på den nivån ni skriver eran manual. Fredagen, sista veckan i kursen, har vi en Zoom-träff där vi vill alla se vilka webbplatser som just du har skapat. Så där, kära ni, det var det jag tänkte gå igenom idag. Så på det stora hela, det här är en kurs som handlar om att lära sig ett content management system som heter WordPress. Vi kommer att gå igenom hur CMS:er funkar på det stora hela. Vad är det som utmärker ett CMS och så vidare. Och sen så kommer vi att gå lite grundligare i just WordPress, hur den funkar. Alla uppgifter, alla saker ni ska göra under kursens gång ligger på Canvas, spesade och färdiga. Jag och Patrik hoppas att ni får en smaskens tid på den här kursen, att ni lär er jättemycket.
och att ni i slutändan har skrivit pedagogiska manualer, presenterat fantastiska webbsidor och dessutom blivit lite gladare på kuppen. Jag heter Christian och tackar för uppmärksamheten. Hej på Sveriges!